Det är ju en gammal tradition i Sundsvall att vi brukar ha en lite större motorshow. Och nu har det varit pandemin och blivit uppehåll. Många nya bilar inköpt och byggda och folk är sugen att visa upp det. Och vi är sugen att träffas och mingla på. Och då, tidigare klubben i Sundsvall var då inte köran. Men många tyckte att vi måste ha det här i Sundsvall. Så att då tog vi, även den klubben man är med i, Stridtrollers då, startade upp det här istället och sparkade igång det här igen. Och det var för att titta, och det är ju bilar som inte synas mycket tidigare efter gatan, och en mix från mopeder, motorcyklar och Volvo och folkvagnar och till amerikaner och olika modeller, stora och små. Och en av dem var Stefan Persson från Umeå som hade kört ner sin prisade Willys Coupé från 1941. En gammal barndomsdröm som han nu har byggt. De går ju inte för tag i nästan, och man har drömt om en sån här länge, så då följde på plats när jag skulle sälja den ena bilen jag hade byggt. Och då var den var klar, då kunde jag hitta den här. Och i Sverige dessutom. Men det såg inte ut så här antagligen när du fick hem den? Nej, om man säger all rost var svetsad på den. Men den var ju inte linad springer eller riktad eller någonting sånt där. Och så chassit var i stort sett klart. Det var en tom plåtkaross, fyra hjul och en ram. Och där kom ju din expertis in som jobbar mycket med plåtslageri. Ja, det var väl som lämpligt. För rost är aldrig kul. Så att, då är det roligare att få börja när någon annan gjort bort rosten. Så det var en intensiv vinter med att få en klar för lack och inredning och allting sånt. Det är nästan som att komma in i en nyare bil när man bara ser en stor kåpa. Ja, precis. Och från början var han ju byggd för att ha enorma bakhjul på han. Så att, plus att ramen är ju byggt upp en rejäl kick-up här. Sen sitter tanken mitt emellan här. Tanken om tanken min var väl att jag skulle kanske bygga om det här. Men när Jörgen och de hade gjort det, så det var som nästan klart. Att då gör jag en bra bara klädsel och gör ett elsystem och allting bakom där. Så det är servicevänligt. Och man kan ändå lasta ganska mycket igen om man kör med mjuka väskor. Men det som är bakom, det är liksom, det ska döljas? Ja, det är som ingenting att se här. Utan det är plåtat och det har ramben och allting sånt. Så att inklätt med skinn och allting sånt där. Och så får man in mycket ljuddämpningsmaterial i det. Så det är en gammal plåtburk från 41. Det här är ju då en Edelbrock small block motor. Cheva 350. En bra fungerande konsummotor. Ny, men Wayan 671 och lite Edelbrock förgasare. Funkar bra. Inte den mest ekonomiska vägvagnen, men den funkar bra. Jag har fått till både varmgångsproblem som vi hade från början. Och det är en bilmodell som du får in lite kylare i. Allting hamnar lågt ner. Du har ju bara ett litet luftintag i dem, så att du har inte mycket luft som du har att leka med. Men nu funkar allt som det ska. Och det är väl en 2 liter milen, men ja, fungerande bil. Hur följs det just motorvalet då på den här? Ja, dels hade jag en motor liggande, så sen är den ju reggad då med Chev small block och kompressor. Så det har varit som naturligt att bara fortsätta på den vägen, så att besiktningen ställer ju sina krav och nu har jag lyckats få en besiktad och godkänd så här. Så det är kul. Om man tänker på lacken här då. Den är ju väldigt ögonfallande. Ja, det är ju riktigt tråkigt svart. Men det är väl som jag. Jag gillar svarta bilar. Det är fint i mina ögon tycker jag. Det är svart, men inte så praktiskt. Jag tänkte säga det. Du gillar att tvätta bilar också då? Nej, verkligen inte. Det är det tråkigaste som finns. Så att, det här är... Det suger. Men det är snyggt. De andra bilarna har varit svart också. Så att, svart med svart inredning. Svart skinn, svarta sömmar, ja, lite krominslag i det. Så att, jag är nöjd med det här. Men det blir en bra bruksbil. Det går lätt att hålla rent. Och man sitter skönt. Man åker bra. Du har värme, du har defroster och allting som behövs. Ingen stereoanläggning igen, utan man har varandra och så ett vinande ljud från kompressorn. Då klarar man sig bra. Men om man tittar in, alltså, det är väldigt clean. Det är precis allt som man behöver och ingenting därtill. Nej, det är lite, vad de säger, minimalistiskt. Så att, less is more. Det blir som tidlöst och elegant i mina ögon. Och de här djuren i tecknad form minns i alla fall jag från barndomen. Satt som ett smäck i den superbird som Per-Erik Alvin från Nyköping ställde ut. Bird i namnan? Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det var en svår bil att renovera i alla fall. Ja, den såg inte ut så här från början. Nej, den kom till Sverige som en Roadrunner. Det var ju en av de här bilarna som de byggde tillbaka till Roadrunner för att de överhuvudtaget skulle kunna sälja dem i USA. Så att
Men vissa delar satt ju kvar på den då, så att det råder ju inget tvekan om att det är en äkta Superbird då. Och alla de här finns ju registrerade, så att det finns liksom inga tveksamheter om något sånt. Vilket skick var den i när den kom då? Den var i bruksskick kan man säga. Den races ju flera år här i Sverige. Så den stod väl mest. Jag vet inte hur många gånger de har renoverat motorn på den under alla år. Vilket ingrepp gjorde du då när du blev ägare till den? Jag har rivit ner precis hela bilen. Varenda skruv. Det gick fort i början, men sen stannade det av lite grann, för det var ju svårt med delar. Jag vet inte hur många gånger jag var i USA och letade delar till den. Så att jag är glad att jag gjorde det när jag gjorde det, för idag skulle det aldrig gå. Ja, det är så alltså? Ja, det finns inte en pryl att hitta till de här nu. För jag vill inte sätta några nytillverkade delar på den heller, utan det är bara originaldelar jag letar. Och det är en 426 semi då, som är borrad 030. Och totalrenoverad. Och jag har gjort allting själv utom lackeringen på den. Den ser nog bättre ut idag än vad de gjorde när de rullade ut 1970. För jag har ju sett bilar som hur de såg ut då. Och de var inte så bra ihopsatt. Kommer du köra med den här då, eller ska den bara stå och vara fin? Jag vet inte. Jag kommer inte åka någon längre sträckor, det kan jag säga. Den är alldeles för dyr. Och den blir bara sämre för varje gång man tar igen. Det är så. Det är sjukt, men det är på det viset. Men de är inte så bra om de bara står heller. Nej, det har du ju rätt i. Men vad ska man göra då? Liksom? Jag vet inte. Om jag ska sälja den kanske, eller jag vet väl inte. Men då går han nog förmodligen tillbaka till USA. Och förmodligen så får du sån ångest och då kommer aldrig få tag på någon till. Nej, det har du ju rätt i. För den här finns ju bara i det här exemplaret som den här ser ut. Det finns ingen mer byggd på det här viset. Så. Men man ser ju inte ens ett fingeravtryck. Man ser inte en dammplupp ens. Nej. Det är så det ska se ut. Har du räknat timmarna du har tagit för dig att renovera den? Jag köpte bilen för över 20 år sedan. Så att, ja, första två åren jobbade jag väl ordentligt. Men sen har den stått i många år. För jag har liksom haft annat att gjort. Jag har kört dragracing. Och, ja, tiden har helt enkelt inte räckt till. Det brukar ju vara någonstans 1800 timmar eller något sånt. Det är ju originalförsäljningspapper då, som ser vilka tillbehör som gick att få då, som sitter på den här bilen då, och vad det kostar och så vidare. Man kan ju se att en Hemi-motor kostar ju drygt $800 extra då, på den tiden. Och bak till det här då? Ja, det är ju dubbla domkraftigt i den här då. Du har ju den som ligger längst in där, det är ju tillbaka. Sen har du en på sidan där som är fram då, genom att den är så långt under nosen så den måste ju stickas in under för att kunna pumpa upp den. Och vingen här då, det är ingenting man får tag på nätet eller? Nej, idag går det inte att få tag på någonting på nätet till de här. Det här är en nosvinge som jag fick tag på i USA då. Den har aldrig suttit på en bil förut. Jag har inte sett någon på flera år nu, så att jag tror inte det går att hitta någon idag. Det är nog som du säger, att jag tror inte jag kan sälja den, för då säljer jag hela mig liksom. Den betyder jättemycket. Sommaren med den här då, hur kommer den att se ut? Ja, jag hoppas att jag får visa upp den på några mer tillställningar. Det är väl det jag har kanske som mål. Jag kommer nog inte att åka några större sträckor igen, det tror jag inte. När du väl åker då, hur är den att köra? Ja, den är väl som en vanlig Mopar B-bodybil egentligen. De är egentligen ganska fina att åka i efter landsvägen. Så det är nog inga problem. Du sitter och lyssnar hela tiden för att inte höra stenskott, eller? Ja, så är det ju. Så är det. Men jag vill ju helst inte åka några grusvägar. Och i nästa avsnitt från Sundsvalls Motorshow får ni bland annat se den här A-traktorn som varit en ambulans. Missa inte det.